brukar vara. Utan här ser vi ju faktiskt andra chansen, och det är Karin Gunnarsson som håller upp den åt oss. Kanske vi kan höra vad Karin Gunnarsson säger. Hej Karin, hur kommenterar vi det här då? Andra chansen uppställningen. Ja, det är ju ett fantastiskt starkt startfält i Nyköping. Det som det, ja. Ja, men det är ju smärtsamt att någon ska behöva lämna tävlingen. Andreas Jonsson mot Ashes to Ashes. Andreas Jonsson mot Anna Bergendahl. Två fantastiska låtar, fantastiska nummer. Följs upp av Blood Racer som heter Nano. Med en liten yngre touch kanske, kan man säga. Blood Racer som gick till andra chansen direkt från Malmö. En revanschsugen Nano. Sen har vi ju en riktigt stark balladduell. Martin Stenmark möter Lisa Ajax. Och sen så avslutar vi då med Rebecca Karlsson och Arvingarna. Där man får tänka lite som... Ja, det här är Rebecca, debutant. Möter Arvingarna som har... år av rutin i ryggen. Verkligen. Så ser jag då de lila eller rosa lapparna är alla kvinnliga då. Ja, precis. Gröna för killar och rosa för tjejer. Så det är många killar i andra chansen. Ja, det ser man. Det är tre tjejer. Så snabbt. Ni har satt det väldigt snabbt nu. Så är du, Christer? Ja, men det var klurigt i år faktiskt. För att det var ja, förutom då den här balladduellen. Så är det ju väldigt olika genrer, olika tempon, det är olika uttryck. Så att, lite klurig var den. Men den här tyckte vi kändes rolig. Den kändes spännande. Och den kändes som att det är inte så mycket målgruppskrockar. Utan det är ungefär snarlika målgrupper som kommer söka sig till de här duellerna. Så att jag ser fram emot att jättespännande dueller. Jag tycker synd om Rebecca då, som får möta Arvingarna, kan bli tufft, ja. Jag tror att det är rätt tufft för alla fyra. Det är det, absolut. Ja, faktiskt. Andreas Jonsson och Anna Bergendahl där är ju två favoriter också. Så att det kan bli lite tufft, ja. Vi har annars de här fyra första deltävlingarna fallit ut till belåtenhet? Alltså vi har ju haft fyra otroligt spännande och omväxlande deltävlingar och... Det är ju som sagt alltid smärtsamt att det är en tävling och någon måste åka ut. Men det har varit väldigt, väldigt bra. Så finalen kommer ju bli en fantastisk final. Sen är det ju kul med ett år när det faktiskt händer saker som är oförväntade. Om allting skulle gå precis som alla har trott och det, som det har varit liksom på pappret planerat, då är det ju inget kul. Det är ju överraskningar som gör det här så kittlande. Och i år har vi haft flera stycken. Vi har två 16-åringar som har gått direkt till final. Och det är ju fantastiskt kul och vitalt för tävlingen. Två nya Carola-upplevelser sådär. Ja, men det känns ju så. Det är härligt. Okej. Du, en fråga, snabb fråga. Varför redovisas inte plats 6 och 7 i direktsändningen längre? Ja, men vi tycker inte att sen vi släpper siffrorna direkt efter så finns det ju inget egentligt värde av att hänga ut den siffran i sändning. Den är ganska betydelslös förutom oss som är nördar och statistiker och tycker att det är kul. Men för tittaren har det ju inget egenvärde egentligen, tror vi. Utan siffrorna släpps direkt efter och man får reda på det efter sändningen. Det är fine. Tack så mycket. Det är många som trycker på här. Vi går vidare. Tack.